Hej, välkommen till min kanal här. Idag ska jag göra om det här huset som är ganska så modernt och i grå och svarta nyanser. Det ska bli mer mormorsaktigt. Då börjar jag med att ta bort såna här moderna saker. Så. Och så ändrar jag fasadfärgen förstås på en gång här. För den vill jag ju inte ha grå. Så då provar vi en annan färg. Jag tror jag tar kanske den här. Nej. Den här tar vi som är lite kalk. Ja, lite vit så här. Mellan teglen. Så, och där också, och där, så där, och sen byter vi färg på alla fönster. Så, det blir vitt, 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 vitt. Och här också, den dörren ska vara vit. Egentligen tror jag ska byta, aha, den där vart inte vit. Jag tror jag ska byta ut den här dörren till och med till en lite mer mormorsaktig dörr. Och det är den här gulliga. Det är den där. Och så vill jag byta ut den här dörren också här. Eller färgen. Jag vill den vit. Och sen inuti där så ska det vara vitt bara. Så. Fortsätter med de här fönstren här bakom. Vi ser så vi får tillbaks det här. Så, och där var det redan vitt uppe på vinden. Och den där dörren ut i trädgården passar ju att vara så där. Aha, här var det också. Så. Och sen är det taket. Då gör jag den så här, rosa. Eller vad man ska sen kalla den här färgen. Så. Och jag måste göra om den där skorstenstocken också tycker jag. Jag vill nog ha den så där kanske. Så, och så den där uppe. Så. Och sen gör vi om hela den här lilla altanen. Så. Då tar vi en likadan här borta. Så där ja. Och sen kan jag ju göra en sån här balkong som jag ofta tycker om att göra här. Vi ser här hur vi får till det. Så. Och golvet ute ska vara i den färgen. Och då kommer jag inte åt den där
om jag inte ändrar så här. Jag tror nästan att vi tar lite annat golv inne också nu samtidigt när vi har det här. Och sen ska det vara den. Så, har det någon bit där som inte kom med eller? Nej, det är ju räcket, ja. Så vi ändrar det här också. Och så räcket. Där har vi den vita. Så. Och så tar vi en liten gulligare trädgårdsmöbel till altanen här. Då kan vi ta en sån här. Undra hur. Rosa. Och så vita stolar till det. Och så vrider vi den ett kvarts varv så där. Och så en gullig bänk där ute. Så mormor kan sitta ute där i solen. Den här finns inte i vitt. Det här är ju lite som en sån här utebänk egentligen. Ja, det var den. Och jag gillar ju orange. Det är inte klokt. Jag vill ha det överallt. Nästan. Och sen får vi inte glömma alla blomlådor. Se här. Om inte den där skulle passa där, den färgen. Och här. De hamnar ju på nästan på golvet nu. Jag måste fixa det här. Skulle man nästan kunna nöja sig med tre. Ta bort den där fjärde där. Så. Blev ju direkt mycket gulligare. Ändra den där färgen på själva grunden. Och så den här också. Så. Och sen kanske mormor vill ha lite markiser. Ta rosa. För att här blir det ju. Det är väl synd egentligen, för de där blir ju, är ju så. Då skyms de där fina färgerna på. Ja, syns ju ändå. Och sen här också. För att, ja, hur blir det nu då? Det här är eftermiddag. Kväll. Kanske behövs en markis här också.
Kom det mitt på eller? Så. För här är det ju morgon på den här sidan. Här kan vi sätta lite markiser också. Så där. Vi byter färg på lite blommor här. Rosa. Rosa lilla. Och den där är ju så. Så där. Och så brevlåda, ja. Det måste ju finnas. Grön eller röd? Vi provar med den gröna. Så. Nu så har mormor det fint här på utsidan. Så. Då tackar jag för mig för att ni tittade idag. Hej då!